Den här videon är sponsrad av NordVPN. Mer om det senare. Hej och välkomna till Synka där, sjuka nu. Hej och välkomna till första intrycket. Mm-hmm. Och idag ska vi kolla på, vad ska man ens beskriva detta som? Ännu en Dingo Pictures-film, för ja, de är fortfarande oss, vad heter det? Hemsöker oss fortfarande. Ja, precis. Denna blev ju framröstad på Patreon, så ja. Vill ni hjälpa till att få oss att lida ännu mer, kan ni gå in här och rösta fram fler sådana här filmer. Precis. Detta är ju egentligen inte en officiell dubbning utav den här filmen. Nej. Detta är en fandubb, så vitt vi vet i alla fall. Så det är några som väldigt gärna vill att vi skulle recensera mer Dingo Pictures kanske. Vi har ju sagt det ibland alltså här på event och annat. Att bara, ja, vissa finns ju inte dubbade till svenska, men alltså ifall någon dubbar den tar sig tiden att göra det, då kanske vi recenserar det. Då får vi käka upp det. Precis. Här har vi då alltså ett dinosaurieäventyr som egentligen inte finns på svenska då. Det här är en fandubb, va? Phoenix, okej, det är från spelen då alltså. Aha. Röster, ljud och musik, de fixat allting själva. Shit. Anton Olsson, Kristoffer Saab, Brodov. Ja. Ja, det är äkta Kings som ett fixar detta. Ett dinosaurieäventyr. Ja. De har spelat in där själva alltså. Ja, det är väl en låten som är från... Ja, de har gjort en coverbund. Alltså... Dedikerat den då. Varför? Peter, jag var där, ja. Jo. Jo. Han var jävla missfostrarna. De bara fortsätter komma, det är nog nu. Skitsnack! Alla ska komma hit! Alla ska se den först, det är mitt barn! Vadå då? Det är väl ingenting speciellt med dig? Det är nästan bättre röst än i original Dingo Pictures. Det är mer dedikerat, alltså... Ja, det är ja. Vad du tror i alla fall. Men nu får ni knippa igen. Jag hörde något från Ege. Nej, det tar längre tid än så. Det är för tidigt. Det är för tidigt. Ja, alltså. Det är en väldigt fin dubbning. Alltså, mycket, mycket fin dubbning. Den kommer ju distrahera från storyn. Så in i helvete. Alltså. Den kommer ju... Jag har svårt att hänga med. Designen på de här. Dingo Pictures skulle aldrig försökt sig på att rita dinosaurier. Titta på det här jävla alltså, missfostrarna. Den dinosaurien där också. Där, ja, det är alltså den minst dåliga ändå. Den är inte fin, va? Men tänderna som... det är som så människotänder. Typ. Jättekonstigt. Och den där särskilt. Alltså, ja, den vad är det för något? Med de hela taggarna. Ja. Taggnäsan också. Vad fan är det? Det är som att det är en pormask som trycks ut genom näsan. Den är halvvägs ute. Den har riktigt stor pormask. Den också, vad fan är det? Det är en jävla alien typ. Ja. Alltså. Nu är det dags. Nu är det hammare. Hamra upp den, what the fuck. Dinosaurierna har hammare också. Precis. Det är så man ska göra med ägg också. Man ska ju, när den rätt tid är kommen så ska man hamra sönder den. Liksom. Precis. Det är ju, vet ju alla. När den lilla kycklingen är nästan nyföds, bara hamra sönder ägget. Var försiktig så du inte hamrar in skallen på den. Liksom. Ja, händer ju ofta liksom. Ja. Men jag ska nog hjälpa den på traven. Ska bara hamra lite här och så. Vad fan gör du? Tänkte banka in pannbenet på honom eller? Vad gör du? Liten smäll i huvudet har väl ingen död av? Kolla han kläck. Titta. Det är en pojke. Oh, en riktig badder också. Ikväll ska vi ut och det är jag som bjuder. Man undrar också hur mycket av detta som är direkt översätt och hur mycket som är liksom de har hittat på egna repliker. Det är frågan alltså. Mm. För det som mycket av det kan det vara alltså direkt översatt. Men sådana bitar kanske inte. Nej. Jag ska vi ut och supa. Jag tror inte riktigt det stämmer. Nej, kom till mig. Det är jag som är mamma. Den är typ inte lik någon heller. Alltså i färgerna eller formen eller någonting. Eller det är ingen som är pappan. Alltså. Men vad ska han heta då? Vad ska han heta då?
Ja, men nu är det en pojke, så nu heter han Göran. Den lilla dinosaurien förstod inte så mycket av vad som hände. Han blev ganska trött av all uppmärksamhet. Den störiga fågeln tog honom under sina vingar och Göran somnade på en gång. Snart blev Göran en riktigt busig dinosauriepojke. Han gillade verkligen att leka med fågeln. Och trots att fågeln var mycket äldre så var han med på alla bus de kom på. Jag tror till och med att de här bitarna, det finns med i den här Tarzan-kopian också. Just det. Och jag tror att det är verkligen exakt samma bilder. Så att de har tagit hela det klippet. Ja. Men fattar du trögt eller? Jag vill att Göran ska vara här och nu! Men no, ja. Jag säger väl till honom att komma hit då. Du börjar bli en riktig liten rebell. Mm. Så din mor och jag har bestämt att vi ska skicka dig till ett internat 3 till 5 dagar. Vad fan? Vad fan? Vad fan? Vad fan? Jag undrar om det här faktiskt är en översättning. Tvivlar på det ändå. Alltså. Ja. En annan grej. De har ju satt färgerna fel. På det. Oh, den ska ju följa efter så liksom. Men, Herregud. Ja. Och han har typ en så här permanent kaffebostad. Ja. Ja, men det är snygg design på ändå. Ja, verkligen. Alltså det här är nog deras fulaste någonsin. Ja, verkligen. Måste säga. Och typ om det här är storyn också. Det känns som att det finns inte mycket till en story. Nej. Det var, nu föddes en ungen och han leker mycket med fågeln. Ja, typ det. Men vi kan i alla fall försöka. Fan, med ögat där. Göran tar en jätterisk. Han kommer få en skärtesmisk. Jag gillar att fågelns vingar är liksom bara 3 löv. Typ också. Alltså, titta ja, på. De är det. Ja. Och den kan flyga så då borde det funka nu. Alltså. Det är lugnt. Flaxa med, du måste vara starkare, starkare. Kom igen nu, ta i dig. Sluta vara så himla dryg. Hoppa upp och börja flyg. Ha! Håll käften pigg, du är för fan uthållningshotad. Det där har de lagt till själva. Alltså. Yep. Kan du ta mig till ditt bo? Nej, det vill du nog inte. Hans bo luktar skit. Gå inte dit. Första gången jag har hört dig säga någonting vettigt någonsin. Kom med mig nu Göran så slänger jag dig från den där klippan där. Oj. Ja, de har ändå gjort ett bra jobb på jag säger. Alltså. Ja, ja. Håll kvar Dingo Pictures andan. Ja. Göran! Göran, kom igen, vakna nu. Oh, här kommer din pappa. Göran, vakna! Den arga pappan tog med sig Göran hem. Göran. Lite, va? Vad har hänt med den här bergstoppen? Alltså, va? What the fuck, ja. Det ser ut som att den är bruten eller någonting. Ja, bara sticker ut skit åt flera håll. Och det är så dålig upplösning som man vet inte riktigt vad man tittar på. Kanske inte ens är ett berg. Det kan vara... Ja, det är trädet då. Väldigt stort trädet. Mm. Det var sista gången du lekte med den där störiga fågeln. Visar han sig här igen så ska han få på näbben. Vem ska du leka med? Du kan väl leka med Ulf? Hon är lika gammal som du. Men jag hatar henne. Det är inte besser. Ja, men hon går regelbundet till skolan. Och imorgon så ska du följa med. Nu blir sängen. Nu blir sängen. Men det blir ju mycket mer spännande om vi leker i hemlighet. Egentligen, den där fågeln, är inte den jättemycket äldre än den? Så det är typ som att den går runt och leker med någon gammal gubbe liksom. Yep. Det är väldigt konstigt. Vi får hålla det här hemligt, vet du. Åh, 2 elever som inte tycker om varandra. Ja, då kommer de inte prata med varandra i alla fall och lyssna på mig istället. Åh, kom nu barn. Ja, det är läraren på skolan, okej. Okay. Oh, nej tack. Oj. Ja, det var fungerande alltså. Ja, inte snygg. Det här är helt sinnessjukt. I den andra bilden så sticker liksom huvudet ut lite så. Att ja. Mer som en dinosaurie. Jo. Men där är huvudet mer som en människas huvud. Alltså här. Ja, men typ. Allt med det är bara så vidrigt. Vi pratar om vulkaner. Precis. Och här är det som är så alltså det där är inte ens en dinosaurie. Det är... Kolla på huvudet, det blå huvudet. Ja, det är någon liten utta eller någonting. Professorn har gjort en ny maskin. Den är ful och inte fin. Det där känns också som en riktig jävla Dingo Pictures grej. Att det ska vara någon karaktär som rimmar och sen är det tokig. Upp så du inte hamnar i kistan.
med på listan. De har nu tagit sig lite kreativa friheter. Jag tror det är Hoppa, hoppa, hoppa hårdare. Ja. Och sen då? What the fuck är detta? Din uppfinning fungerar. Klart den fungerar, din pojk. Men det betyder att snart kommer vulkanen få ett utbrott. Pallar inte översätta den. No problem. Skynda innan vi blir utdöda. Så det var så här det gick till. Exakt så här var det. Ett vulkanutbrott. Och det var ju snyggt. Jag som precis har renoverat om vårt hus. Nej, den var ju... Oj, oj, oj. Alltså, vad ska den vara? Alltså... Det där var ju en sån... Alltså, en triceratops typ. Men alltså... Eller ska det vara det dock? Den går ju helt jävla fel för det. Den, precis, den går ju typ på fyra ben, fast ändå inte typ. Ja, men, ja, men det är som att de blandat ihop två dinosaurier och sen ritat huvudet. Ja, men bara helt jävla... för jävligt. För typ så här, det ser ut som att det är någon lejonman typ så här. Ja, men nästan. Som smälter ihop med ansiktet. Ja. Och sen så har den också någon sån där horn. Ja. Aj, alltså, va? Aj. Nej, nej, nej. Det där jävla hamburgaransiktet där bak, alltså. What the fuck är det? Har de glömt fylla i färger? Alltså... Ja, vad fan har hänt? Den är helt fucked, alltså. Den är... Men det är som att den har bandagen till hela huvudet. Ja, ja, ja. Den är inte på riktigt. Alltså, vad fan. Alltså... Det är sånt riktigt sömnparalysmonster, ja. Liksom. Det kommer komma upp i mina mardrömmar. What the fuck? Va? Nej. Du är lika dum som alltid. Så jävla länge den pratar också. Titta på den. Den är marginellt snyggare här än vad den var i den andra bilden. Men den är fortfarande för jävlig, alltså. Och sen att den bara gör läte på. Nej, det är inte på riktigt. Men det är verkligen som att de har försökt göra lite snyggare så här, med lite toner och nyanser så här, som går över i varandra. Yeah, yeah. Men det är ju ändå, det är ju nästan värre än vanligt. Ja, det är för jävligt. Alltså. Men det kanske är det att de inte, det finns inga direkta, typ så här, annars har de alltid något djur de bara kan kalkera av nästan. Liksom. Men här kanske inte finns några sådana direkta connections. Man tycker att de kunde ju tagit alltså landet från länge sedan i så fall. Men, det är kanske det de har försökt göra. Eller de höjde ribban bara, nu ska vi rita våra egna för en gångs skull. Och det gick sådär, alltså. För det är ändå vissa gånger där det syns nästan att de har kalkerat av nästan. Ja, men typ. Typ någon alltså, Disney-karaktär eller så. Ja, det är med att de kalkerar, det missar vi i Anastasia till. Ah. Att han, tjuven, han är ju typ kalkerad från Anastasia. Huh. Fast det är Anastasia i den filmen, en av hennes outfits typ, när hon gömmer sig. Jo, nu när du säger det, yeah. What? Det är, det är jättekonstigt att det liksom inte är Anastasia i den filmen. Utan det är någon random shit. Så konstigt. Men de kanske ritade först att det skulle vara Anastasia. Sen bara, det här blir inte alls likt. Helvete, nej. Vad ska vi göra? Ja, det får vara någon tjuv. Ja, den där de glömt färg. Alltså, den är inte, de har inte färgat den. Va? Så ska det inte. Det är ett spöke liksom. Ja. Vad fan har de tänkt? Va? Oh, gud. När kommer vi alla kunna flyga? Låt inte den prata mer nu. Det är för... Titta, det där, hur kan det där vara en dinosaurie? Alltså, det är ju någon jävla snobben karaktär. Alltså... De har ritat en svans på dem bara. Liksom. Det är det de har tänkt ska räcka. Ja, för att, oh, det har ju dinosaurier. Jag tycker han har mycket vettigt att säga ändå. Alltså. Ja, faktiskt. Alltså. Vi måste ifrån dalen. Det är så dumt. Alltså. Ja. Fan. Finns det ingenting du kan göra på din maskin för att lösa det här? Tro mig din störiga fågel. Stannar vi här kommer vi dö. Och då lever vi inte längre. Wow. Shit. Jag har fattat att det är det som händer när man dör. Alltså. Aldrig fattat. Alltså så som den sitter. Vad fan är det?
Det är liksom, ja. Benet är väldigt krokiga ner. Alltså. Det är så jävla tandpetare som har böjts bara. Ja, ja, det är som att den hänger över någonting. Men det är uppe i luften, i tomma luften, ja. Liksom. Åh, alltså. Det är mig kul, pappa är ful. Jag har ljugit en gång idag, så jag kan ljuga igen. Alltså, det är så svårt att höra vad de säger. Alltså. Ja. Jag tror att om man ska recensera denna så ja. Får man nog hitta en, alltså, en mer högupplöst version. Ja. Och byta ut bilden i alla fall. Jo, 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 det får man göra. Och typ man borde också jämföra och, alltså, den engelska versionen. Jo, och se hur mycket de friheter de har tagit sig. Ja, alltså. Det kan vara 90%. Ja, kanske. De har nu ändå hållit sig till storyn, känns det som. Ja, i alla fall de grova dragen. Liksom. Ja, ja, ja. För det är svårt att göra något annat. Liksom. Men alla svordomar och sånt har nu de lagt till, tror jag. Mm. Vad är det som händer? Det skakar i marken och har sig. Oh, titta på berget! Wow. Wow. Shit, pixlarna flyger. Vilken effekt de fick till här, alltså. Äh, nu kommer alla dö. Här, typ, vad är det, typ halvvägs? Typ som att vulkanen siktar. Ja, men typ. Åh oh, nej, undergången är här. Vattnet kokar, det är jättevarmt och vi kommer dö. Åh oh, nej, du med den grottan med den här runkmåsret. Åh oh, nej, kom fram nu. Ja, den är ju, den glömmer man inte första taget. Åh oh, nej, vilken röra. Vilken röra. Åh oh, shit, allting har brunnit upp. Alla är döda, vilken röra. Men ändå, att alltså, de lagt på eko på detta som att de är i en grotta. Det skulle Dingo Pictures aldrig göra. Nej, nej, nej. Tänka på sånt. Där har de misslyckats alltså. Genom att försöka mer. Ja. Vi kan inte stå här och pala hela dagen. Kom igen. Skärp er nu för helvete. Det här ser ut som att det är liksom en flodvåg av lava som är på väg. Precis, den kommer bara sluka dem snart. Okej. Okay. Ja, de fanns på den tiden alltså. Nej, det är ju lite off där alltså. Ja. Fast det var ju efter där sen som. Ja, ja, det var ju det. Det var ju det, så att det efter ja. Det var ju dagen efter. Precis, dagen efter dinosaurierna dog ut. Det var ju då som aporna kom. Ja. Men gud, titta på lillen, åh vad gullig han är. Kan vi inte ge han lite mat? Han är ju så söt. Hans föräldrar är säkert död också. Alltså. Ja, det var fint. Ja. Men detta är väl typ samma story som den Disney-filmen, den här dinosaurien, alltså den CGI-animerade. Det kan vara. För den kom ut runt, alltså. Ja, ja, men det är mycket möjligt. För där är det också något sånt att i början så typ kommer de meteor eller vad fan det är. Och sen så blir de en dinosaurie, vad heter det? Någon överlever liksom. Precis, och får leta efter de andra typ. Men kväll så blev Göran jätteledsen för han råkade tänka på sina Han råkade tänka. Det skulle han inte ha gjort. Vilket dinosaurieäventyr det är alltså. Verkligen. Fågeln, kolla! Spår! Wow! Ja, men där är de ju. Jättefina spår. Bra, ja. Jättefina spår. Om det där är en triceratops så gjorde de inte så. De var förbenta. Åh oh, nej, de har missat lite där alltså. Känner du fortfarande igen mig? Ja, det blev helt konstiga eller? Åh, det blev rent konstiga eller? Vad fan? Det här också. Alltså, den är verkligen sån en alien-grej. Ja. Men, för jag tror ändå att det ska vara typ så här. Som en kameleont eller något. Ah. De har lite sådana speciella ögon. Jo, jo, jo. Men det ser ju mer ut som en alien. Och typ som att den har någon sån fjäll. Alltså typ såhär. Ja. Alltså va. Men det är fint fjäll där alltså. Ja, väldigt. En liten soul patch. Han har. Och de här krokiga klorna också. Ja. Nej. Ja, oh, nej. Oh, det där är ju faktiska. Mm. Det där var ju bara en bild. Ja. Det är inte lönt att han pratar. Nej. Man fattar ändå inte. I originalet kanske den pratar. Ja, det gör den säkert. Ja. Men de bara, vi skiter i den va. Men de har blivit köttätare där nere. Så hemskt. Alltså va. Battle stance där liksom. Ja. Det där är inte dinosaurier. Alltså vad fan ska det vara ens? Jag vet inte. Det är som att det är
jag vet inte, den här mumien så bara... Det är typ en femåring som har hittat detta. Alltså det är en femårings idé om hur en dinosaurie ser ut. Jo, men kanske. Så där fanns något att svara, jo men kanske, på den långa radängan med skit vi hörde. Ja. Här var det ingen kris, vilket paradis. Man hör inte mycket nu. Alltså. Nej, det är... Bara så här konstiga läten. Det är drängt i tokiga röster liksom. Sötnos, men kom igen, var inte så ledsen. Vi har det ju jättebra här i mitt nya hem. Nej, jag saknar Göran. Ja, jag vet, han kanske... Får se det anfall mot dig. I feel covered in. Oh. Jag trampar rätt över fötterna. Ja, jag antar att det var det. Ja, det fortsätter ett tag till. Slut. Ja. Bra jobbat alltså, ja, av de som gjorde den här dubbningen. Ja. Dedikerat ändå att göra hela filmen. Ja, det måste jag säga. Det är sjukt. Det var allt från den här videon. Vi ses i nästa video. Den kommer när den släpps. Hej då. Hej då. Den här videon sponsrades av NordVPN. Som en del av er nu har märkt så har vår recension av Hippipora, en av våra första och mest sedda recensioner någonsin, blivit nedtagen. SF tyckte tydligen inte det var okej att kritisera deras skitfilm, så de blockerade vår video. Man fattar att de blev rädda när 18-åriga jag satt i en knastrande rottingfåtölj och droppade såna här dissar. Ah, de är inte alls entusiastiska. Aj, den sved fan alltså. Jag fattar ju att SF var tvungna att censurera det där. Det finns tyvärr inte mycket vi kan göra när SF och andra stora filmbolag tar ner vår kritik av deras filmer från YouTube, men det finns ändå ett sätt som ni kan se de här videorna. De är nämligen inte blockerade i hela världen, utan bara i Norden. Så om du använder en VPN-tjänst som NordVPN kan du se våra recensioner trots att du befinner dig i Sverige. NordVPN är en VPN-tjänst som krypterar all din aktivitet på internet. Den kan bland annat se till så att alla dina känsliga uppgifter som lösenord och kortuppgifter inte kan ses eller sparas av någon annan. NordVPN gör också så att din IP-adress inte går att spåra, så även om du befinner dig i Sverige ser det ut som att du befinner dig i utlandet, vilket då gör att du bland annat kan se alla våra videor som blivit blockade i Sverige. Nu har vi dessutom lagt alla dessa videos i en spellista som finns länkad i beskrivningen. Så har du en VPN-tjänst kan du gå in där och se kritiken som de inte vill att du ska höra. Går du in på nordvpn.com/montefianton och använder kuponkoden Montefianton så får du dessutom 4 månader gratis plus en rejäl rabatt om du skaffar en 2-års prenumeration. Är du inte nöjd med tjänsten kan du få pengarna tillbaka i upp till 30 dagar. Vi hoppas verkligen att inga fler videos blir blockade och att ni alltid kan se dem. Men vill ni vara på den säkra sidan, gå in på nordvpn.com/montefianton så ses vi i nästa video. Ja, om du inte den också blir censurerad.